Hej och varmt välkomna! Idag ska vi dyka ner i en värld som är bland det mest komplexa vi har. Det är en värld fylld av svåra beslut, av mänskliga möten och framförallt av ständiga etiska dilemman. Det är en helt unik arena där viljan att stötta och hjälpa en människa alltid måste balanseras mot den makt och kontroll som ofrånkomligen kommer med rollen som myndighetsperson. För att fatta den här dubbla rollen så finns det ett begrepp som är helt avgörande: gräsrotsbyråkrat. Eller street level bureaucrat som det heter på engelska. Det här är alltså den person som står i den absoluta frontlinjen. Det är just här, i mötet ansikte mot ansikte med dig och mig, som lagar och policyer slutar vara abstrakt text och istället blir till stenhårda, konkreta beslut som kan vända upp och ner på en hel människas liv. Så, hur gör man då? Hur navigerar man i ett sånt här landskap? Mellan att vilja hjälpa och att behöva kontrollera, mellan lagens bokstav och enskilda människors öden? Jo, man behöver en kompass. Och i den här världen så heter den kompassen etik. Så låt oss kika lite närmare på den. Okej, först och främst måste vi reda ut två ord som vi ofta slänger oss med lite hur som helst: etik och moral. Men man kan tänka på det ganska enkelt. Moral, det är det vi faktiskt gör. Våra handlingar, våra beslut i vardagen. Etiken däremot, det är när vi tar ett steg tillbaka och tänker på moralen. Det är reflektionen, teorierna, ja helt enkelt verktygslådan för att försöka förstå vad som är rätt och fel. Inom den här verktygslådan finns det ju lite olika verktyg. Ett av de mest grundläggande är pliktetiken. Och här är det precis som det låter: plikten och reglerna som är A och O. En handling är rätt om den följer lagen eller regeln. Punkt. Vad som händer sen, alltså konsekvenserna, det spelar faktiskt ingen roll. Frågan är bara, gjorde du det du skulle göra? Och som en nästan perfekt motsats till det har vi konsekvensetiken. Här vänds allt på ända. Det enda som spelar roll är, precis som namnet antyder, konsekvenserna, utfallet. En handling bedöms helt och hållet utifrån vad den leder till. Målet är att skapa så mycket gott, så mycket nytta som möjligt. Och det här betyder ju att en och samma handling kan vara rätt i en situation och helt fel i en annan. Allt beror på resultatet. Och sen har vi en tredje väg, dygdeiken, som ställer en helt annan fråga. Den struntar i både regler och konsekvenser och fokuserar istället på personen som handlar. Frågan är inte vad ska jag göra, utan snarare vem ska jag vara? Vilka egenskaper, vilka dygder, som mod, rättvisa, medkänsla, behöver en bra socialarbetare ha för att kunna agera klokt? Okej, så nu har vi en teoretisk kompass med lite olika väderstreck. Men hur använder man den i praktiken? När man sitter där med en darrande människa framför sig, det är precis här som ordet professionalism kommer in i bilden och blir så otroligt viktigt. För etisk kompetens, det är inte att kunna rabbla definitioner från en bok. Nej, källorna beskriver det som en aktiv förmåga. Förmågan att mitt i en stökig, verklig situation kunna stanna upp och se, vänta nu, exakt vilka värden är det som krockar här? Är det självbestämmande som står mot omsorg? Är det integritet mot trygghet? Bara att kunna se den konflikten och sätta ord på den, det är etisk kompetens på riktigt. Och man kan se professionalism som ett bygge som vilar på några stadiga pelare. Självklart har vi den vetenskapliga grunden, vi har tillit från samhället och en viss självständighet att fatta beslut. Men titta på den sista punkten. Det som verkligen utmärker en profession, det är att den har en egen, alldeles speciell yrkesetik som fungerar som en ryggrad i allt man gör. Okej, nu lämnar vi teorin för en stund och kliver in i det rum där allt det här verkligen sätts på prov. Vi pratar om det direkta, mänskliga mötet mellan socialarbetaren och den som söker hjälp. Och det här är en superviktig poäng. Inget sånt här möte sker i ett vakuum. Varenda samtal, vartenda beslut är format och påverkat av de där osynliga ramarna som organisationen och lagen sätter upp. Socialarbetaren är ju, när allt kommer omkring, alltid en representant för ett system. Och det präglar oundvikligen hela dynamiken i rummet. Relationen mellan en socialarbetare och en klient är ju inte som en vanlig vänskapsrelation. Man brukar kalla det för en arbetsallians. Tänk på det som en slags professionell pakt. Den bygger på 3 saker. Att man är överens om uppgiften, att man är överens om målet och att det finns en personlig kontakt som gör att man faktiskt kan jobba ihop. Allt ihop med ett enda syfte, att få till en förändring.
Och här har vi en annan superviktig professionell gränsdragning. Empati, det är förmågan att förstå hur en annan människa har det, att kunna se världen ur deras perspektiv. Sympati, å andra sidan, är att känna med personen, att själv dras med i deras känslor. Och för en socialarbetare är empati ett helt livsviktigt verktyg, medan för mycket sympati, det kan faktiskt göra det omöjligt att behålla den professionella distans som behövs för att kunna hjälpa. Vi börjar närma oss slutet, och allt det här leder oss egentligen tillbaka till själva kärnan i vad socialt arbete är. Att det är en praktik som i grund och botten definieras av sina ständiga, oundvikliga dilemman. Och det här är kanske den absolut viktigaste slutsatsen av allt vi pratat om. Etik är inte ett kapitel i en bok man läser. Det är inte ett fint seminarium man går på en gång om året. I socialt arbete, där är etiken själva arbetet. Varje beslut, varje möte, varenda ord är en etisk handling.